För då blir det inte där. Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny Fall Guys video här på min kanal. Jag säger då det spelet som har slått gnistor, som har slagit världsrekord och som har så ofantligt mycket fuskar i sig nu för tiden. Välkomna till Fall Guys. Släpp mig, du vet, släpp mig. Välkomna till Fall Guys, gott folk. Välkomna till Fall Guys, gott om folk. Hoppas ni får en trevlig liten videostund här på min kanal. Glöm inte att lämna en tumme upp ifall ni tycker om Fall Guys. Det säger jag, säger då det. Vi ska göra oss ett gott försök här nu idag, gott om folk. Och vinna den här matchen. Ja, eller nästa match. Eller nästa match igen. Vi ska göra ett försök i alla fall. Nu har jag ju en del vinster i det här redan. Inte lika många som massa andra pros. Men jag har några vinster. Så det är ganska nice. Det är 41 som kan komma i mål här. Ja, det kommer vi definitivt göra i alla fall. Vi tar och går lite ut på sidan här så att ingen hookar tag i mig. För de brukar göra det. Komma bakifrån så här, så hookar de tag i mig. Och så ramlar jag ner på kanten. Och det är så fruktansvärt irriterande. Där fick jag en boll i huvudet. Det är så fruktansvärt irriterande. 10, 11, 12, 13. Det här är inga problem. Inga konstigheter. Så där som gott folk. Så gick vi in där. Medan vi kollar lite här. Så kanske Polska kan säga hej och så ska jag gå och kissa. Hallå? Hallå? Tumme upp! Ah, kom jag lämpligt tillbaks här. Så där som gott folk, roll out. Den här är ju faktiskt ganska trevlig, den här banan, kan jag tycka. Jajamän. Jag tycker faktiskt det. Jag tycker det här är trevlig. Det är sällan jag ramlar av här faktiskt. Don't fall off får man som tips här. Very well, I will try not to. Ska vi försöka få någon att flyga av eller? Nej, vi skiter i det. Jag tänker att om vi försöker få någon att flyga av, då kommer vi med största sannolikhet flyga av själva. Ni vet hur det funkar med karma. Ni vet hur det funkar med karma. Nej. Vilken. Gott folk! Låt dem oss köra igen. Låt dem oss köra igen. Låt dem oss. Fan, skam. Klipp det! Herregud. Vad dumt det blev. YOLO. Smack! Va? Okej. Så jag tog rätt dörr, men jag kom inte igenom. Nice. Det är okej, gott folk. Var det någon som precis glitch? Var det någon som wallhackade där, eller? Var det någon som precis wallhackade innan den dörren där? Det såg lite weird ut, måste jag säga. Om jag ska vara helt ärlig. Det såg lite weird ut. Lite weirdo. Nu gäller det. Oh my god, han tog fan rätt på första. Vilken king han är. Vilken king. Inte håll i mig. Jag vill komma in tvåa. Kommer in två eller trea. Skitsak samma, jag kommer in bland dem första i alla fall. Vilket är nice. Nice. Gott folk, glöm inte lämna en tumme upp. Och så. Ifall ni tycker om Fall Guys. En favorit i repris. I normala fall så tycker jag om den här. Jag måste säga det. Jag tycker nog om den här faktiskt. Ja, det gör jag. I like it. I kinda like it. Yeah. I kinda like it. Like it. Hallå. Kan man göra en most när man står still så här? Det kan man inte. Vad tråkigt. Man måste alltså springa. Eller man måste stå still. Hoppla! Yeah. Bra där. Kom igen nu. Bra. Checkpoint. We whip it. Ja. Och vad händer? Ha team. Jag kan säga att jag rullade på någons huvud där. Det kändes väldigt konstigt, måste jag säga. Åh, inte bli
blir för mycket. Bra där. Bra, bra sving på den sison. Bra sving på den sison. Uh-oh. Oh, oh, här kommer han av. Här kommer han av. Oh. I normala fall så kan man ju liksom hoppa över. Och så kan man liksom... Uh-oh. Nej. Inte för många nu. Inte för många nu. Tänk på vad ni gör. Tänk på vad ni gör. Ibland så lurar han på. Kommer vi ens komma i mål här? 30 pers. Det är inte 30 pers framför mig nu. Det är helt omöjligt att ett... Oj, stackaren ramlade ner där. Det är inte 30 pers framför mig nu. Inte ens sportmöt. Däremot så kommer de bakom mig här nu. Ett helt gäng. My god, vad många de är. Jump Club heter den här. Jag vet inte varför jag sa det, för att det vet ni säkert redan. Och jag vet också det, för jag har kört den här banan några hundra gånger. Men, nej, några hundra gånger är inte sant. Hur många gånger har jag... Jag skulle vilja ha mer statistik i spelet. Typ så här, visst, man får ju achievements, eller hur? Jag skulle vilja ha statistik i spelet så man bara kunde gå in och... Fan, vad snuvig jag har blivit! Statistik. Så man kan gå in och kolla liksom. Fan, jag är alltid så rädd för att jag ska börja falla såna här tiles här, men det gör det ju faktiskt inte på den här banan. Vi springer efter den här stället. Spring efter den. Spring efter den. Okej, vi tar den dåligt. Snälla, inte hooka tag i mig nu. Ja då! Så. 12 pers ska ut. Den här brukar jag väl rent generellt sett klara, men man vet aldrig. Man vet aldrig. Det räcker att någon liksom rör vid den. Rör vid den vid fel tillfälle. Så fastnar man. Och det, gott folk. Det är inte kul. Nu känner jag mig ganska säker här, i och för sig. Tänk om jag hade blivit nedslagen där. Och flög i all världen så här. Hopp. Hola, lapalola. Vad snabbt de kommer nu. Vad snabbt den kommer nu. Varför åker inte folk ut mer? Ah. Min nya favorit om dagarna har ju blivit att spela detta spelet utan ljud. På av någon anledning så känns det mindre stressande. För då blir det inte det här. Så går det inte låten. Skitsaksamma. Tippetitoto, den här tycker vi inte om. Har aldrig gillat den här. Men... En vacker dag så ska jag kunna springa rätt över. Och att den har automatiserat genererat. Nej. Ett långt rakt streck så här. Nej. Nu vet jag faktiskt inte. Är det här strecket här eller? Ja då. Det är 10 personer som kan gå vidare här. Varför kan inte ni bara göra lite YOLOs? Inte bara jag hela tiden. Oh gud! Vad hände där? Gott folk, har vi en fuskare med oss? Vad är det här för någon snubbe som håller på? Det är någon som håller på... Såg ni det att det var en som bara... Jag har blivit en riktig kung på hexagonen nu på sista tiden. Be the last fall guy standing above the slime. Om jag inte har oflyt och landar på någon annan, eller att någon annan landar på mig i och för sig. Sånt kan man liksom inte riktigt... Sånt kan man inte riktigt bestämma så att säga. Man kan inte riktigt bestämma sånt. Bestämma sånt. Nej, åh gud! Såg ni vad jag försökte göra där, eller? Jag hoppas att ni såg vad jag försökte göra där åtminstone. Jag försökte hoppa på den där blå. Och hade jag lyckats med det så hade jag haft as många tiles framför mig. Men istället så misslyckades jag med...
Oh, lille vän, vad gör du här, du vet? Istället så misslyckades jag med det. Och flög över hela skiten. Jag kan säga så här. Det var inte min tanke. Och inte min idé. Från första början. Ja, ursäkta. Har jag fått en lila där, gott folk? Så jag är rätt säker på att... vad händer? Varför gör spelet så här med mig? Jag vill ju bara vinna, du vet. Flera nivåer nu har jag inte fått hoppa där jag vill hoppa, du vet. Den människan visste precis vad jag tänkte göra. Roll out. Roll out, gott folk. Vi måste rolla out den här rullen. Roll out this roll. Gott om, folk om. Ska vi se vem som ryker ner först i den här lilla mojängen. I det här lilla slimet, så att säga. Vi ska eliminera 13 stycken. Stämmer det? Ska vi eliminera 13 stycken av... vi 31 möjliga som är kvar. Stämmer det ens? Woohoo! Jag har lust att hoppa ner hela vägen där borta, men jag vågar inte. Ja. Rätt över nu då. Gud vad ni puttas här. Gud vad ni puttas här. Sluta annars och svär. Ja, gud vad ni puttas. Jag måste sluta sjunga i mina avsnitt. Rätt vad det är så kommer jag copystrika mig själv. Hej, ugglan. Hej. Och det hoppet som ugglan gjorde dock. Varför har man börjat studsa så förbannat på folk? Jag har inget minne av att jag gjort det förut. Typ om man går in i någon så bara bam, så studsar man därifrån. Är det så? Är det så? Gud, sluta. Ni är väldigt många nu. Ni är väldigt många här som puttas på mig. Sluta puttas. Sluta putta. 9 av 13. Gott om folk, om kan ni inte åka ut. Den här åker jag sällan ut på, gott folk. Den här åker jag faktiskt sällan ut på. Tänkte jag, jinxade jag mig själv där precis? Jinxade jag precis mig själv genom att säga att jag sällan åker ut på den här? Alltså grejen är att den här handlar egentligen bara om att vara i rörelse hela tiden så att ingen kan hoka tag i en. För hokar någon tag i en på den här banan, då är man mer eller mindre rökt typ. Nej, det är man inte. Men om någon hokar tag i en på den här banan i fel tillfälle, då är man mer eller mindre rökt. Gott om folk om. Då blir det lite rock'n'roll här nu då. Om vi kan komma förbi den här så luktar det final sen. Vad gör det inte det? Jag tror det. Antingen om det blir fotboll eller så blir det final. Vi är 6 plus 6 plus 6. Ah, det blir nog fotboll nästa runda ifall vi kommer igenom den här. Gott folk, nu samarbetar vi. Alla på bollen. Alla på bollen. Alla på bollen. Kom igen nu. Tryck till. Oj, jävlar, det var någon som hoppade där. Kom igen nu. Vi behöver fler folk som trycker. Tryck. De blåa är långt fram. Jag borde sticka fram och styra den. Nej, det sköter sig själv. Nej, det gör det inte alls det. Jag sa ju det. Jag skulle sticka fram och styra den. Nej. Det här är det värsta som kan hända. Fan, kommer från två olika håll så här. Förbannat. Vi behöver mer folk kunna. Tryck. Tryck den lilla bollen. Tryck. Oj. Tryck den då! Så. Nej, nu är det massa blåsmurfar här. Fan, jag måste ta tag i dem. Jag tog tag i fel. Så, jag tar tag i en blåsmurf här. Varför bråkar ni med oss? Gula, varför bråkar ni med oss? Kan inte ni bara sköta er en egen boll? Så. Jag tar tag i den här. Och så tar vi ett förbannat! Nej, varför gör ni så här mot oss? Kan ni inte bara koncentrera på din egen jävla boll, du vet? Så. Snart har de gula ute. Eller jag menar, snart har de gula gått vidare. Och då är det bara blågörlingar. Blå, röd. Är den blå? Upp i hörnan. Perfekt och munda. Putta den!
Putta den. Egentligen borde jag ta... Det. Varför är det ingen utan de blå som försöker få ner sin egen boll? Åh, oh, de blå hjälpte till. Tack, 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 tack. Oh, tänker ni så här, varför kör du ut med några hörlurar idag hos folk? Nej, det vet jag inte, för de ligger här. Jag kan sätta på mig dem i och för sig. Så man har jag har lyssnat på musik hela dagen. Det skulle vara gött bara att bara få slippa musik i en liten, liten sekund. Mm, det är final nu, gott folk. Jag sa det, det luktar final. Det luktar finalus. Finalus! Whippitus! Ja, varför blir jag alltid så nervös på den här finalen? Det här var alltid den jag klarade förut. Men nu klarar jag aldrig den längre. Och jag ligger längst fram också. Jag borde springa rätt fram bara. Rätt fram. På så bästa. Nej, och så var det någon som hookade tag i mig det första du gjorde. Varför gjorde du det? Du vet, lilla ankan. Nu kommer inte du komma fram på det på grund av det. Bara för det, ankan. Oj, jävlar. Upp med er nu då. Upp med er nu då. Deras små bönor. Ja, oh, här kan man få extra shots. Men jag vågar inte. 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 Vi tar det säkra. Oh my freaking god. Vi tar det säkra före det osäkra. Gott om folk om. Ska Whippet gå och vinna nu? Ska Whippet gå och vinna nu? Bra! Gott folk! Jag säger då det. Jag säger då. Men kan du snälla rulla framåt? Det här är typ en av de enda videorna som jag har spelat in utan hörlurar. Bara för att jag har lyssnat på musik och spelat hela dagen. Tänkte så här, nice gott om folk. Om det skulle vara nice att inte köra med musik för en gångs skull. Vad händer då gott folk? Jag går och vinner. Kan man få? Och inte ens så spelar jag med någon. Ingen får se att jag vinner detta. Förutom ni som kollar då. Gott om folk om. Glöm inte att lämna en fet tumme upp på detta avsnittet. Vi satsar ju på 2 miljoner tummar upp. Kan vi nå det? Inte? Okej. Men i alla fall gott om folk om. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar nästa avsnitt. Glöm heller inte att kommentera. Och ha en fortsatt bra dag. Så ses vi imorgon. I morgondagens video. Ha det bra! Hej då!